Hej, hur mår du idag? Ja, jag mår bra, tack. Vad gör du just nu? Jag övar svenska nu. Från vilket land kommer du? Jag kommer från Spanien. Är du på gott humör idag? Ja, jag är glad idag. Var bor du nu? Jag bor nu i Sverige. Hur länge har du bott där? Jag har bott här i 1 år. Lär du dig svenska just nu? Ja, jag studerar svenska varje dag. Talar du några andra språk? Ja, jag talar spanska och lite engelska. Sedan när lär du dig svenska? Jag har lärt mig svenska i cirka 1 år. Kan du redan prata svenska bra? Lite, men jag gör ännu fel. Hur gammal är du? Jag är 24 år gammal. Har du studerat? Ja, jag har studerat på universitetet. Vad jobbar du med nu? Jag jobbar som butiksbiträde. Tjänar du tillräckligt med pengar? Ja, jag tjänar nog för att leva. Gillar du svenska? Ja, men bestämd form är ibland svår. I vilken stad bor du? Jag bor i Stockholm. Tycker du om Stockholm? Ja, Stockholm är en mycket vacker stad. Bor din familj fortfarande i Spanien? Ja, min familj bor kvar där. I vilken stad bor din familj? Min familj bor i Madrid. Besöker du din familj ofta? Ja, jag besöker dem 2 gånger om året. Har du syskon? Ja, jag har en bror. Kommer du bra överens med din bror? Ja, vi kommer mycket bra överens. Går du upp tidigt på helgen? Nej, på helgen sover jag kan gärna längre. Går du gärna och handlar? Ja, men inte i stora butiker. Köper du ofta nya kläder? Nej, jag köper sällan nya kläder. Lagar du hellre mat själv eller med andra? Jag lagar helst mat med vänner. Äter du gärna grönsaker? Ja, särskilt tomater och paprika. Dricker du gärna vatten? Ja, jag dricker mycket vatten varje dag. Arbetar du hellre på kontor eller hemma? Jag arbetar helst på kontor. Har du många kollegor? Ja, jag har några trevliga kollegor. Pratar du mycket på jobbet? Nej, jag arbetar oftast tyst. Lyssnar du på musik när du arbetar? Ja, ibland lyssnar jag på lugn musik. Skriver du gärna e-post? Nej, jag ringer hellre. Ringer du ofta till vänner? Ja, särskilt på kvällen. Går du gärna på bio? Ja, jag går gärna på bio. Vilka filmer gillar du? Jag gillar särskilt komedier. Tittar du hellre på filmer ensam? Nej, jag tittar hellre med vänner. Tar du gärna foton? Ja, särskilt på resor. Visar du dina foton för andra? Ja, ibland visar jag dem för mina vänner. Lär du dig gärna nya saker? Ja, jag lär mig gärna nya saker. Läser du nyheter på internet? Ja, jag läser nyheter varje morgon. Är du intresserad av politik? Lite, men inte så mycket. Lyssnar du gärna på radio? Nej, jag lyssnar hellre på musik. Spelar du ett instrument? Nej, jag spelar inget instrument. Vill du lära dig ett instrument? Ja, kanske vill jag lära mig piano. Tycker du om att dansa? Ja, men bara på fester. Går du gärna på fester? Ibland går jag gärna på fester. Stannar du länge på fester? Nej, jag går oftast hem tidigt. Dricker du gärna juice? Ja, särskilt apelsinjuice. Äter du gärna godis? Ja, men inte varje dag. Gillar du choklad? Ja, jag älskar choklad. Lagar du gärna mat för vänner? Ja, det gör jag gärna. Äter du gärna på restaurang? Ja, särskilt på helgen. Beställer du ofta pizza? Nej, jag lagar hellre själv. Går du gärna på promenad? Ja, särskilt i parken. Går du gärna i regnet? Nej, jag stannar hellre hemma. Gillar du varma dagar? Ja, jag gillar varmt väder. Gillar du kalla dagar? Nej, jag fryser snabbt. Tycker du om att simma?
Ja, på sommaren simmar jag ofta. Hur gammal är din mamma? Min mamma är 50 år gammal. Vad heter din pappa? Min pappa heter Per. Vad jobbar din pappa med? Min pappa arbetar som busschaufför. Har du redan hittat vänner här? Ja, jag har några trevliga vänner. Kommer dina vänner från olika länder? Ja, några kommer från Polen och Frankrike. Och Träffas ni ofta? ja, oftast på helgen. Hur börjar din morgon vanligtvis? Jag går upp och bäddar sängen först. Äter du frukost hemma? Ja, oftast äter jag yoghurt och frukt. Dricker du kaffe eller te på morgonen? Jag dricker hellre te på morgonen. Hur åker du till svenska kursen? Jag tar spårvagnen. Vad gör du efter lektionen? Ibland går jag till ett café. Lär du dig svenska varje dag? Ja, jag studerar lite varje kväll. Tycker du svenska är lätt eller svårt? Ibland är det lätt men ibland svårt. Känner du dig redan hemma här? Ja, jag trivs mycket bra här. Tänker du ibland på ditt hemland? Ja, särskilt när jag saknar familjen. Provar du gärna svensk mat? Ja, många svenska rätter smakar gott. Har du något husdjur? Nej, jag har inget husdjur hemma. Skulle du vilja ha ett husdjur? Ja, jag vill gärna ha en hund. Går du och lägger dig sent? Nej, jag går oftast tidigt i säng. Hur är vädret hos dig idag? Idag är det blåsigt men torrt. Tycker du om det här vädret? Det är okej, men jag gillar sol mer. Tycker du om vintern? Ja, jag gillar promenader på vintern. Vilken årstid tycker du bäst om? Jag gillar våren mest. Vad gör du på kvällen efter jobbet? På kvällen lyssnar jag på musik och vilar. Hur slappnar du av hemma? Jag läser gärna eller tittar på serier. Läser du också böcker på svenska? Ja, ibland läser jag korta berättelser. Lagar du gärna mat själv? Ja, jag lagar ofta mat hemma. Vad äter du särskilt gärna? Jag äter gärna ris med grönsaker. Lagar du också rätter från ditt land? Ja, jag lagar ofta spanska rätter. Lagar du mat varje kväll? Nej, ibland äter jag bara en smörgås. Går du också på restaurang? Ja, ibland äter jag med kollegor ute. Sitter du gärna på café? Ja, där träffar jag gärna vänner. Dricker du helst te eller kaffe? Jag dricker helst te. Tycker du att maten här smakar bra? Ja, många rätter smakar mig bra. Finns det något du inte gillar? Väldigt stark mat tycker jag inte om. Saknar du mat från ditt hemland? Ja, särskilt min mammas mat. Köper du ibland produkter från ditt land? Ja, ibland i den internationella butiken här. Vad gör du gärna på din fritid? På min fritid simmar jag gärna. Är du ofta ute? Ja, jag är gärna ute, särskilt på helgen. Går du gärna långa promenader? Ja, jag promenerar gärna i parken. Har du många hobbyn? Nej, jag har inte många hobbyn. Fotograferar du gärna? Ja, jag fotograferar gärna djur och natur. Lyssnar du ofta på musik? Ja, jag lyssnar på musik varje dag. Vilken musik gillar du? Jag lyssnar gärna på popmusik. Lyssnar du också på musik på svenska? Ja, ibland lyssnar jag på svensk musik för att lära mig. Tycker du om att resa? Ja, jag reser väldigt gärna. Har du varit i många länder? Nej, jag har bara varit i några länder. Vart vill du resa nästa gång? Jag vill gärna resa till Tyskland. Reser du helst ensam? Nej, jag reser hellre med vänner. Saknar du ditt hemland? Ja, ibland saknar jag mitt hemland.
Vad saknar du mest där? Jag saknar särskilt familjens mat. Känner du dig ibland ensam här? Ibland känner jag mig lite ensam. Vad gör du då? Då ringer jag min familj. Tycker du om ditt liv här? Ja, jag tycker mycket om mitt liv här. Vad gillar du särskilt här? Jag gillar den lugna atmosfären i staden. Finns det något som har förvånat dig? Ja, folkets punktlighet har förvånat mig. Är du själv punktlig? Ja, jag försöker alltid vara punktlig. Vad gör du gärna på kvällen? På kvällen tittar jag gärna på serier. Tittar du på serier på svenska? Ja, ibland tittar jag på serier på svenska. Förstår du allt? Nej, jag förstår inte allt än. Är du trött idag? Ja, jag är lite trött idag. Är du nöjd med ditt liv? Ja, jag är nöjd med mitt liv. Hur länge är du i badrummet på morgonen? Jag behöver ungefär 20 minuter på morgonen. Äter du frukost varje dag? Nej, jag äter inte frukost varje dag. Lagar du lunch själv? Nej, till lunch äter jag ofta något snabbt. Dricker du tillräckligt med vatten om dagen? Ja, jag försöker dricka mycket vatten. Skickar du ofta meddelanden? Ja, jag skriver ofta med mina vänner. Använder du din mobil mycket? Ja, jag använder min mobil varje dag. Vad använder du mobilen mest till? Jag använder mobilen mest för musik och meddelanden. Gillar du att planera din dag? Ja, jag planerar gärna min dag lite. Tycker du om långa samtal? Ja, jag gillar långa samtal med vänner. Lyssnar du på poddar? Ja, ibland lyssnar jag på poddar för att lära mig svenska. Lär du dig hellre själv eller med andra? Jag lär mig helst själv. Skriver du upp nya ord? Ja, jag skriver nya ord i ett litet häfte. Repeterar du dessa ord ofta? Ja, jag försöker repetera dem regelbundet. Har du ett fast dagsschema? Nej, jag har inget fast dagsschema. Tycker du om rutiner? Ja, rutiner ger mig trygghet. Går du gärna och handlar? Nej, jag handlar inte särskilt gärna. Tycker du om små butiker? Ja, jag gillar små butiker mycket. Tittar du på erbjudanden? Ja, jag tittar ofta på erbjudanden. Lyssnar du på musik när du städar? Ja, jag lyssnar gärna på musik när jag städar. Tycker du om att städa? Nej, jag städar inte särskilt gärna. Vädrar du ditt rum på morgonen? Ja, jag öppnar fönstret varje morgon. Glömmer du ibland möten? Ja. Ibland glömmer jag ett möte. Frågar du när du inte förstår något? Ja, jag frågar alltid. Har du tålamod med dig själv? Ja, jag försöker vara tålmodig. Blir du glad över små framsteg? Ja, små framsteg gör mig lycklig. Jämför du dig med andra? Ibland jämför jag mig med andra. Tror du på dig själv? Ja, jag tror allt mer på mig själv. Hur känner du dig idag? Idag känner jag mig lugn. Är du ofta glad? Ja, jag är oftast glad. Vad gör dig snabbt lycklig? Musik och fina samtal gör mig lycklig. Finns det något som gör dig ledsen? Ja, ibland saknar jag min familj. Gråter du ibland? Ja, men inte så ofta. Vad hjälper dig när du är ledsen? En promenad hjälper mig mycket. Känner du dig ibland stressad? Ja, särskilt före prov. Vad gör du mot stress? Jag tar en paus och andas lugnt. Är du ibland nervös? Ja, inför viktiga möten är jag nervös. Hur märker du att du är nervös? Mitt hjärta slår då snabbare. Är du ibland rädd? Ja, ibland är jag rädd.
Vad är du rädd för? Jag är rädd för stora förändringar. Känner du dig säker här? Ja, här känner jag mig trygg. Är du stolt över dig själv? Ja, jag är stolt över mina framsteg. Blir du glad av beröm? Ja, beröm motiverar mig mycket. Blir du ibland irriterad? Ja, när något inte fungerar. Hur reagerar du när du är arg? Då blir jag ofta tyst. Pratar du om dina känslor? Ja, med människor jag litar på. Vem litar du mest på? Jag litar mest på min familj. Känner du dig ibland ensam? Sällan, men ibland. När känner du dig som bäst? På kvällen hemma. Gillar du lugna stunder? Ja, jag gillar lugna stunder. Vad lugnar dig? Lugn musik lugnar mig. Är du tålmodig? Ja, oftast är jag tålmodig. Tänker du mycket? Ja, ibland tänker jag väldigt mycket. Är du optimistisk? Ja, jag försöker tänka positivt. Hoppas du på en bra framtid? Ja, jag hoppas på en god framtid. Hur vill du känna dig i framtiden? Jag vill känna mig lycklig och nöjd.